O helga natt, o helga stund på jorden, då Gud människa till jorden steg ner. Hejsan allihopa och välkomna till fjärde advent. Jo, nu ska jag ju logga en liten juldrink till er allihopa som jag tänkt, jag har börjat förbereda här. Så det första man gör det är att ta julskinka, två skivor, lite köttbullar, lite prinskorv. För det är jättegott. Och sen en liten, liten oliv, men den ska vi spara till det sista sen. Så vi ställer den åt sidan. Och sen så har vi pepparkakor. Och det är alltid gott med pepparkaka. Det är alltid gott med pepparkaka. Så tar man två stycken. Det är lagom för den här drinken. Och sen så tar vi lite rödbetssallad som de gillar här i Sverige. Jag vet inte varför de äter den här skiten. Det smakar ju bara bajs av det. Men de vill ju ha det, så det, vi tar i två matskedar med det. Och sen så tar vi lite lingonsylt. Och det här tycker jag är gott, det här smakar hemma. Så. Sen tar vi lite glögg. Och glöggen, den behöver inte vara varm, för att glöggen ger ju lite smak så, men vi häller i lite så. Och sen så har vi våran kanel. Och det är ju Fireball. Då tar man den så här. Så, det blir jättegott med kanel ihop med det här. För det är ju det man vill ha. Man vill ju ha julens alla smaker i en och samma drink. Och sen har vi, som jag tycker är lite underskattat, det var när jag kom till Sverige som jag började äta det faktiskt. Och det är gräddfil. Heter det gräddfil eller? Ja, jag vet inte. Men ni vet vad det är för någonting. Nu ska man mixa allt det här ihop. Men lyssna, det låter bra och det är. Och kolla vilken härlig julfärg det får. Köttet är lite sikt och mista, men ja, det är god. Nu börjar det släppa allting, så det är inte mycket kvar nu och mycket. Så! Titta vilken härlig julfärg det fick allting. Och nu ska vi bara hälla upp det i glas helt enkelt. Och då tar vi våra fin glas. Så gör vi så. Och så tar vi härifrån en liten sliv. Där har vi en liten sliv så vi kan sakta hälla i det här. Och det här är så himla gott. Så det ungefär, man behöver inte ta mer för det är ganska starkt det här. Och sen så tar vi det, så det ungefär. Sen tar vi vodka, så blandar vi lite så. Ja, du kan inte snåla med vodkan, det är jätteonödigt att göra det.
Sen ska vi ta lite lime också. Det ska vi hacka upp så fint här. Ska se, ja. Tar vi den lilla kniven där. Och så skålar vi så. Och så gör vi så. Och sen bara pressar vi ner det lite så. I varje glas. Så det behövs inte mycket, men det är bara för att få lite syra i det hela. Så, sen har vi ju den sista grejen då. Och det är ju det som jag tyckte när jag kom till Sverige. Jag tyckte det var roligt att de hade lite skumtomtar, för det är ju som marshmallows. Så kan man lägga den lite så. Och så. Och så ser ni en fin och rosa drink lagom till jul. Och nu önskar jag er alla en god jul och ett gott nytt år. Så hörs vi nästa år. Puss, puss! Hej allihopa och välkomna till fjärde advent. Och nu är det också julafton. Så tomten är runt hörnet. Nu kommer jag spela ett litet medley med tre låtar. Jag börjar med en låt som jag även kommer att avsluta med. Så blanda in 200 låtar däremellan. Hoppas ni gillar det. Och ha en god jul nu allihopa. Så hörs vi. Livets skål och min Anita. Ut i glömskans dryck. Jag vill känna dina fina varma armar stryk. Jag vill sträcka ut min hand och riktigt ta i famn. Det som andens språk det sköna givit så som namn. Jag vill andas blott Anita, blott Anita se. Känna endast dina fina händers rörelse. Högt man prisar konstens njutning. Den är kall och trött. Emot våran sammanslutning. Kärlek bröst mot bröst. Skimmer i molnen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och omkring mig står den härliga skogen så grön. Bakom ängarnas gungande gräs. Om en sommar skön är akord, står en hembygd som hälsar mig glad. Var mig hälsar, men var är min faders gård? Det är tomt bakom lönnarnas rad. Du säger att kärleken aldrig var för dig. Och att du aldrig känt ett överträtt och ben. Säger att det delar sig vid kinden och blir hel igen bakom dig. Och varje måne trasig. Du räknar absolut. Och natten lång. Och hon du älskar en gång. Och kanske älskar dig. Men spelar det någon roll? Nej, kanske ingenting. Kanske allt egentligen. Råna kind, du lockom flutna på ditt sköna sätt.
blicka runt till hälften slutna öga, du gör rätt. Fyll ditt bröst, låt tåret bölja, du har rätt där till. Vet att alltid jag dig följa, hur långt du vill. Älska, älska min Anita i din kropp och själ. Vackra, starka, varma, fina rosenknopp. Livets skål och min Anita ut i glömskans dryck. Jag vill känna dina fina varma armars tryck. God jul allihopa, och så ses vi på nyår. Då lägger vi ut en ny video. Hej då! Ja, hon säljer drinken här. Hej allihopa! Och välkomna till juldrinken. Nu har ju Ylvia gjort en drink till oss. Mm. Och hon har ju inte sagt vad det är, men hon säger att det är en väldigt speciell drink. Och att den kommer från Östtyskland. Som är någon form av traditionell drink, antar jag. Ja, men det är väldigt gott. Har hon sagt, ja. Det är ju väldigt gott. Min mamma är ju från Västtyskland. Nej, men kolla, hon har ju pimpat med en liten tomte här i också. Skål då. Den luktar ju gott. Den luktar svingott. Ska vi göra riktigt så här klir? Klir. Det var ju inte dåligt. Va? Var det dåligt? Jag tyckte det var gott. Jag ser stjärnor. Jag måste gå på toa. Ja. Vissa är ju mer känsliga än andra då, va? Men, nej, Ylvia, det här gjorde du bra. God jul och gott nytt år. Hej då!